Den här presentationen handlar om filosofi och teknik i det forntida Kina. Det är lite av en utvikning från de andra presentationerna om Kinas historia, men jag anser att det här är så viktigt att känna till, så jag vill få med det på något sätt, men hade svårt att få in det i de andra presentationerna. Så då gör jag den här för att belysa de här aspekterna av Kinas historia lite grann. Och jag tänkte börja med att säga någonting om det kinesiska jordbruket och jordbrukstekniken. För det är lite grundläggande, precis som jordbruk alltid är grundläggande för de här olika historiska civilisationerna. Det typiska för det kinesiska jordbruket, det betyder inte att allt kinesiskt jordbruk har sett ut så alltid, men i alla fall det som är lite typiskt och kännetecknande, det är det vi ser på bilden här. Det som man brukar kalla för terrassodling. Alltså man odlar i ett slags terrasssystem. Och varför är det viktigt att känna till då? Ja, det jämfört med den jordbruksteknik som används i till exempel Mellanöstern och Egypten under forntiden, så är det här ett i långa loppet mer hållbart sätt att odla jorden. Det minskar jordförstöringen. Och det gör att det kinesiska jordbruket överlag är stabilare än många andra av de tidigare civilisationernas. Kina är inte ensamt om att utveckla terrassodling. Det här användes också i de sydamerikanska civilisationerna till exempel. En annan sak som gör att det kinesiska jordbruket tidigt blir väldigt effektivt, det är att kineserna utvecklar järnplogen redan på 500-talet före vår tideräkningsbörjan. Och det här, alltså dels att de har det här med terrassodling och att de också har järnplogar, det gör att det kinesiska jordbruket jämförelsevis gentemot de andra stora civilisationerna är relativt stabilt och effektivt. Det här betyder inte att Kina helt och hållet kan komma ifrån jordbrukssamhällsbegränsningar, som att det blir missväxt och sånt och folk kan börja svälta och så. Men det innebär att det är förhållandevis stabilt och effektivt. Och det här kan vara en förklaring dels till att Kina är förhållandevis politiskt stabilt under stora delar av sin historia. Jordbruket funkar överlag ganska bra. Det är också en förklaring till att det blir så förhållandevis många människor i Kina. Jordbruk leder till befolkningsökning om jordbruket funkar bra och ger överskott. Och det är någonting som är väldigt tydligt i Kina att historiskt sett en relativt stor del av världens befolkning har levt där. Så, över från det där väldigt grundläggande materiella till de typiska kinesiska filosofierna. De kommer lite senare. Man brukar säga att de typiskt kinesiska filosofierna utvecklas under de här krigande staternas tid. Från alltså, när var krigande staterna? Ungefär 500-300 före vår tideräkningsbörjan. Under den här tiden är det en väldig intellektuell aktivitet i Kina. I kinesisk historia brukar man prata om de 100 filosofiska skolorna för att fånga in att det fanns en sån mångfald av idéer och tankar med den här tiden. Och det kan ju vara lite intressant att jämföra det här, alltså den här tidsperioden, krigande staterna, infaller faktiskt ganska exakt samtidigt som vi har det klassiska Grekland med den filosofiska utvecklingen där med Platon och Aristoteles och så. Är det ett sammanträffande att både Grekland och Kina utvecklar sin filosofi vid samma tid? Eller tyder det på att de kan ha något samband? Det finns de som har idéer om att både Kina och Grekland påverkats av den indiska, vediska filosofin som är ännu äldre. Men det har inte gått att bevisa. Det är mest hypoteser. Det är en möjlighet. Men det skulle i så fall vara en förklaring till att de ungefär samtidigt utvecklar de här olika filosofiska idéerna.
Jag kommer inte gå in på alla de här 100 filosofiska skolorna förstås, utan jag kommer nämna de tre som fått störst historisk betydelse och störst genomslag i det kinesiska samhället. Och det är daoismen, konfucianismen och legalismen. Av dem så brukar både daoism och konfucianism är väl förhållandevis kända än idag. Legalismen är kanske inte lika känd, men nog så viktig för Kinas historia. Vi ska titta lite närmare på de här. Och då kan vi börja med daoismen, som ju brukar förknippas med den här klassiska yin-yang-symbolen. Vi vet inte exakt när daoismen uppkom och vem som skapade den. Traditionellt så pratar man inom daoismen om Lao Tzu, som ska vara grundaren av daoismen. Men vi vet inte om den här Lao Tzu egentligen fanns, eller om han är liksom, ja, snarare en symbol för, ja, flera olika tänkare, vilkas idéer har sammanfattats i och kommit att kallas för att det är Lao Tzu som har skrivit den. Vi har inte hittat, det finns inga säkra belägg för att den här Lao Tzu faktiskt har funnits. Dao kan översättas ungefär med vägen. Och det här är ett gammalt kinesiskt tänkande. Daoismen är väl det som ligger närmast det ursprungliga eller tidiga kinesiska tänkandet under forntiden. Och ja, vad är det för väg som pratas om i daoismen? Ja, man kan säga att det är universums väg. En grundtanke i daoismen som också blir väldigt inflytelserik i kinesiskt tänkande överhuvudtaget, det är den organiska synen på universum. Alltså att allt i universum hänger ihop som en organism. Det samspelar på olika sätt med varandra. Så den här uppdelningen som vi i västvärlden gör i högre grad mellan liksom levande varelser som människor och djur och växter och död materia som sten och sånt. Det är inte lika givet i det kinesiska traditionella tänkandet. De betonar mycket mer sambanden mellan allting och skillnaderna mellan olika saker i världen. I daoismen då, så vad är själva grunden då, syftar det här till någonting? Ska man förhålla sig på något sätt till det här universumorganismen då? Ja, enligt daoismen så liksom finns det en strävan i naturen mot harmoni och balans. Och det är det då som fångas in i den här yin-yang-symbolen då, att det finns olika krafter i universum som hela tiden motverkar varandra, och om de är i balans så får ingen någonsin över handen. Och i det här ligger också en föreställning om motsatserna sammanfallande, och det är det vi kan se i den här yin-yang-symbolen då, att i det vita så finns det också lite svart och i det svarta finns det också lite vitt, och de liksom övergår i varandra. Det här kan ju låta lite allmänt flummigt. Finns det något liksom praktiskt förhållningssätt i daoismen då? Och ja, det finns det. Inom daoismen finns en princip som kallas för wu-wei. Och det kan översättas till det lite lätt motsägelsefulla: handling genom icke-handling. Och vad betyder det här då, rent praktiskt? Ja, för daoisterna, alltså daoismen utvecklas under krigande staternas tid. Det är väldigt oroligt i samhället, och daoismen är ett slags praktiskt svar på, ja, men hur ska man som vanlig människa förhålla sig till att det är en massa krig och oroligheter hela tiden, arméer som kommer och härjar igenom landskap och sånt. Och daoisternas svar är lite så här att, alltså, det här är så världen är, och världen är som den är. Det går egentligen inte att ändra på. Det här är ett uttryck för att det är just det. Finns de olika krafter i universum? Och när vi människor tittar på det så tänker vi att de känns väldigt olika. Oj, oj, vilken ska jag hålla på? Ska jag stödja någon sida och så? Men ur universums perspektiv är det egentligen ingen större skillnad på de här. Utan de kommer att sträva och kämpa, men i slutändan så kommer de här olika motsatserna att sammanfalla. Och det kommer bli harmoni. Så som vanlig människa ska du egentligen inte blanda dig i det här. Det finns ingen större poäng med det.
Och allt det här då, allt det världsliga, att man ska göra karriär, bli rik och så. Det ser daoisterna som då någon slags begär, och det finns det egentligen ingen större poäng med. Det är bättre att avstå från det där begäret och snarare liksom finna harmonin inom sig själv. Och det här blir då ett praktiskt svar på det här. Ja, men hur ska man förhålla sig till krigande arméer och olika ledare som gör anspråk på att vara kungar? Ja, låt dem bråka om det om de vill. Den liksom daoistiska människan bryr sig inte så mycket om sånt här. Det kommer alltid finnas olika härskare fram och tillbaka. Och så, ja, det är inte så mycket att göra åt den saken. Utan istället koncentrerar man sig på sig själv och försöker finna harmonin inom sig själv. Och daoismen blir också då, hur ska en god härskare vara, liksom ett bra politiskt system? Ja, i princip så det är trevligt om det är ett bra samhälle man lever i, men det kan den enskilda personen inte göra så mycket åt. Samtidigt så rekommenderar daoismen att en god härskare ser till att folk har det bra, att de får mat och trygghet, och sen så ser den goda härskaren till att låta folk vara i fred så mycket som möjligt. Det är daoismens politiska filosofi i ett nötskal. Daoismen får stor utbredning bland vanliga människor, men den konkurrerar ibland med och sammanfaller också lite med en annan då, nummer två av de stora kinesiska filosofierna, nämligen konfucianismen. Som, medan daoismen är mer folklig, så, alltså konfucianismen är också folkligt utbredd, men den får också ett ganska tydligt statligt stöd. Det blir en slags officiell ideologi i det kejserliga Kina. Här har vi en historiskt känd grundare, nämligen Konfuci, i europeiska texter ofta kallad för Konfucius. Han levde då 551-479 före vår tideräknings början. Det finns flera likheter mellan daoismen och konfucianismen, men jag tänker här snarast lite betona var de skiljer sig. Och det lite typiska för Konfucius är att han går emot den här idén om att man som enskild människa inte kan göra så mycket åt samhället och så. Och ja, daoisterna tycker att det är fint om samhället är bra, men ja, är det inte det så får man finna sig i det liksom. Konfucius håller inte med om det där. Han säger tvärtom att det behövs ett rättfärdigt samhälle. Du kan inte leva ett gott liv i ett orättfärdigt samhälle, därför att om härskaren och det politiska systemet är dåliga, då kommer de att ställa till det för ditt liv och göra så att du inte kan leva ett gott liv. Så därför behövs ett rättfärdigt samhälle. Och hur ska då ett rättfärdigt samhälle byggas upp? Ja, Konfucius lever ju också under krigande staternas tid, och han är då inne på att det behövs en stat. Men den här staten måste styras utifrån vissa principer, och det är framförallt en respekt för människor. Konfucius ser samhället som bestående av olika mänskliga relationer, och de här mänskliga relationerna mellan människor måste då genomsyras av ömsesidig respekt. Annars så blir det obalans i samhällssystemet och det slutar att fungera. Och här kan vi ju se en del likheter med daoismen. Det är samma idé om att det ska finnas en slags harmoni, en balans. Men Konfucius har då en lite annan idé. Han tänker sig att den här balansen kommer inte nödvändigtvis av sig själv, utan man måste faktiskt försöka sträva efter att upprätthålla den. Bland annat genom att man som människa då ska tänka på att man ska visa respekt för andra människor. I så fall så kan man förvänta sig att de andra människorna visar en själv respekt tillbaka. I grunden för Konfucius tänkande ligger alltså en tilltro till mänsklig godhet. Och sen finns inom konfucianismen olika idéer. Är den här mänskliga godheten, är det någonting som vi har inneboende, naturligt? Eller är det någonting som man behöver odla? Alltså att det behövs en utbildning, en fostran för att man ska kunna bli en god människa. För att kunna utveckla det här. Och det är lite olika inom konfucianismen. Olika uttolkningar finns. Det finns också i konfucianismen då en
tanke om att traditioner är viktiga. Konfucius, när han argumenterar för sin ståndpunkt, så pekar han väldigt mycket tillbaka på äldre tiders härskare, de tidiga kinesiska dynastierna och så, och menar att i det tidiga kinesiska samhället så fanns det den här respekten för människor och så, och sen så var det olika härskare som liksom på olika sätt avvek från det här, och då blev det obalans och så kollapsade de gamla kinesiska rikena och så blev det de krigande staternas tid. Så han pekar mycket tillbaka på de här gamla traditionerna som då är viktiga för att återskapa ett samhälle som bygger på respekt för varandra. Det är en helt annan femma ifall det verkligen var så i de tidiga kinesiska samhällena att de skulle vara så himla bra. Det är nog rätt tveksamt, men det är i alla fall så Konfucius argumenterar för sakerna. Han använder kinesisk historia som ett argument för att liksom, nu ska vi återskapa den här ursprungliga harmonin som fanns. Konfucianismen får väldigt stort genomslag och den utvecklas av många av Konfucius efterföljare. I den utvecklade konfucianismen så blir den här idén om relationer mellan människor mer utvecklad, mer systematiserad. Och i den liksom senare konfucianismen ser man det som att samhället består av olika hierarkiska relationer. Det här går att hitta hos Konfucius också, men inte lika uttalat. Men idén är alltså att de här relationerna i samhället inte alls nödvändigtvis jämställda, utan folk är på olika nivå. Det här är inte någon klasslöst samhälle som konfucianismen tänker sig, utan snarare ser de det som naturligt och en del av samhällets harmoni att folk är på olika nivå. Det finns en kung eller kejsare, det finns de som har högre samhällsställning och det finns de som har lägre samhällsställning. Men det som de då säger väldigt tydligt, det är att det måste finnas en ömsesidig respekt här. Den som är i lägre ställning ska lyda och respektera den högre. Och vi kan se på den här tabellen till höger hur konfucianerna tänkte sig det här. Alltså en kung är högre än en undersåte. En förälder står högre än ett barn. En man står högre än sin hustru. Ett äldre syskon står högre än ett yngre syskon. Och sen den här vänskapsrelationen är väl den då som är den jämställda av de här. Då, att en vän ska se sin vän som varande i högre ställning än sig själv, och alltså lyda och respektera sin vän. Och då måste ju, för att vänskapsrelation ska funka, måste båda vänner behandla varandra på det sättet. I det här ingår också då förstås att det inte bara är den lägre som ska lyda och visa respekt mot den högre, utan den högre ska också behandla den lägre med respekt. Och om respekten brister så finns ingen skyldighet att lyda. Och här kan vi då se att, ja, alltså det är till exempel i en äktenskapsrelation i Kina, så enligt konfucianismen så är det mannen som bestämmer. Men mannen har då till exempel inte rätt att misshandla sin hustru eller så. I sådana fall så behandlar mannen inte sin hustru med respekt, och då behöver inte hustrun lyda, till exempel. I det här kan man också kanske ana just den här gamla idén om det himmelska mandatet. Man tänker sig på samhällsnivå då. Om kungen eller kejsaren inte behandlar folket med respekt, då har folket ingen skyldighet att lyda, utan kan alltså göra uppror och tillsätta en kejsare som visar dem respekt. Så den här gamla idén om att det faktiskt kan vara rätt att göra uppror mot makten finns även i konfucianismen här. Ska också säga någonting om legalismen. Det är nog den minst kända av de här kinesiska filosofierna. Jag tror att de flesta har hört talas om daoism och konfucianism, men legalismen brukar man inte stöta på utanför kurser om Kinas historia. Legalismen grundades, har egentligen två huvudgestalter, två olika kinesiska tänkare, Zhang Yang och Han Fei. Det är Zhang Yang vi har på en sån staty här, va?
Legalismen skiljer sig radikalt från konfucianismen, daoismen, på så sätt att legalismen, som då utvecklades framförallt i riket Qin under krigande staternas tid, de hade inte alls någon positiv människosyn. Legalisterna, de menar att människor är onda och dumma, och lämnar man åt människor att bestämma själva, då kommer de att hålla på att slå ihjäl varandra, lura varandra och ja, var allmänt taskiga mot varandra. Och de är också rätt korkade, så trots att det kan vara bättre att faktiskt inte slå ihjäl varandra och råna varandra och så kommer människor tendera att göra det i alla fall, för människor är så styrda av sina kortsiktiga begär. Hur ska man lösa detta då? Jo, legalisterna tänker sig att det som behövs, det är en stark stat, för den kan hålla människorna i schack och få dem att tvinga dem att samarbeta och avhålla sig från att hålla på och jävlas med varandra. Så staten kan göra det bättre för människorna mot människornas egen vilja. I det här ligger då också massa andra idéer. Eftersom då den starka staten är så viktig för legalisterna, så är egentligen allting tillåtet för att stärka makten. Legalisterna har idéer om att det är helt okej att liksom hitta på saker för människor, ljuga för dem och så, och naturligtvis om så behövs döda dem och hålla dem, ja, allt som behövs för att hålla dem i schack helt enkelt och stärka statens makt. Samtidigt så finns då idéer inom det här. Legalisterna är till exempel noggranna med det här att det är viktigt att härskaren behandlar folket lika, så att inte folk upplever att vissa grupper eller vissa människor favoriserade, utan alla ska behandlas på samma sätt. Det är jättecentralt här. Och själva legalismen, det kommer från då legalt, att det har med lagar att göra. Samhället ska styras med lagar som ska tala om för människorna vad de får göra och vad de inte får göra. Och det är helt centralt då att man utformar de här lagarna på ett sådant sätt så att man, ja, styr människorna och tvingar dem att samarbeta och få staten att fungera. Och då menar legalismen att då blir det bättre för alla, trots att människor kanske inte tror detta. Så legalismen skiljer sig alltså ganska mycket i sin människosyn och sin syn på staten från konfucianismens respekttänkande eller daoismens idé om att staten helst ska lämna människor i fred så fixar den sig. Samtidigt så finns en gemensam grundtanke återigen, och det är det här återigen någon slags harmonitanke, att uppnå en stabilitet för att få saker och ting att funka. Medan legalisterna är väldigt inriktade på själva staten då och ägnar sig inte rasande mycket åt, ja, hela universum på samma sätt som till exempel daoisterna. Men i alla fall finns en gemensam grundtanke där, även om då legalisterna skiljer sig väldigt mycket i övrigt just i hur man ska uppnå den här harmonin och balansen. En sak som kan vara lite intressant när man studerar Kinas historia, det är att se, just koppla ihop de här filosofierna eller ideologierna då, när de blir politiska, kan man kanske tala om dem som ideologier. Att koppla ihop dem med de olika kinesiska kejsarfamiljerna, dynastierna. Har du följt kursen om Kinas historia så har du stött på några av de här. Kommer nämna de viktigaste och koppla ihop dem just för att, ja, jag tror att det kan vara intressant att fundera över hur påverkar ideologierna hur Kina har sett ut vid olika tillfällen. Den första kinesiska kejsardynastin är Qin-dynastin, och Qin-riket, Qin-kejsaren, stod ju just för den här legalismen, den här starka staten som ska styra människorna även om människorna själva inte har vett att fatta att staten behövs. Och Qin-riket har också då, Qin-dynastin, första kejsaren av Kina, har ett rykte om sig om att ha varit väldigt hårdföra, väldigt brutala. Man ska kanske ta det där med några nypor salt, för ja, lite grann är den efterhandskonstruktion, samtidigt som det finns ett korn av sanning i det. Legalismen är väldigt hänsynslös, väldigt hård och brutal på många sätt. När Qin-riket faller så kommer ju Han-dynastin och tar över, och
Och de gör ju just en stor poäng av att lyfta fram konfucianismen istället. Att de till skillnad från Qin-kejsaren så ska de respektera folket och ja, få till den här balansen på ett konfucianskt sätt. Och det är under Han-dynastins långa styre då på 400 år som konfucianismen blir Kinas officiella ideologi. När Han-riket väl har fallit så kompliceras det här med ideologin i Kina lite grann av att det kommer en importerad ideologi eller religion, nämligen buddhismen. Och nästa stora kinesiska kejsardynasti, Tang, de har just buddhismen som sin ledande ideologi. Och lite typiskt då för Tang-riket är att det är väldigt multikulturellt. För det är inte så att de här olika ledande, det här är ju vad respektive kejsardynasti, alltså centralmakten i Kina, vad de har för ideologi och som de officiellt står för. Det betyder ju inte att de andra är borta, de andra finns med där i bakgrunden också. Och Tang-dynastin brukar man prata om just där, väldigt multikulturell, många idéer och mycket öppenhet sådär. Efter Tang-dynastin så kommer Song-dynastin och de betonar då konfucianismen igen. Lite grann kanske som en reaktion på Tang-dynastin. Att man såg dem som lite för öppna och multikulturella och tyckte att det kanske blev lite problem med det. Så då betonar man konfucianismen istället, med traditionerna tillbaka till det traditionella kinesiska sättet att se på världen. Sen kommer den mongolska dynastin i Kina, Yuan, och de återigen betonar framförallt buddhismen då. Och ja, då var ju Kina en del av det jättestora mongolimperiet och fanns det många andra folk som var buddhistiska där, så ja, mycket i det som det kommer in. Återigen det här multikulturella som slår igenom med när det är en buddhistisk dynasti vid makten. När Yuan-dynastin så småningom faller så kommer Ming, och Ming-dynastin i alla fall tidigt, det går nog att hävda att de så småningom blir mer konfucianistiska, men åtminstone i början av dynastin så är de daoister. Och när Ming-dynastin så småningom faller så kommer då Qing, den sista kinesiska kejsardynastin, som återigen betonar konfucianismen, det traditionella. Jag ska säga någonting om den tekniska utvecklingen i Kina också. Jag kan inte säga mycket om det, men börjar man gå in och kolla på Kinas tekniska historia så finns det väldigt, väldigt mycket att hämta från det. Jag tänker här nämna några uppfinningar som görs i Kina som får betydelse både för Kinas historia men också för övriga världens historia. Före vår tideräkningsbörjan så utvecklar de, jag redan nämnt, järnplogen. De fortsätter faktiskt att utveckla järn så redan på 300-talet före vår tideräkningsbörjan har de gjutjärn. Kan då, när man gjuter järn istället för att man smider det, så kan det bli mycket bättre kvalitet på det. Ungefär vid samma tid så utvecklar de också kompassen för att kunna orientera sig på kanske, ja, kanske i synnerhet när man färdas till havs, men även till lands kan man använda kompassen förstås. Sen fortsätter den här järnutvecklingen. Så på 100-talet före vår tideräknings början så har de utvecklat stål. Och ungefär vid samma tid så kommer också papper. I övriga delar av världen hade man inte papper vid den här tiden. Utan man skrev till exempel på pergament, då djurhudar och så. Så pappret är en väldigt viktig uppfinning. Sen, när vår tideräkning har börjat så kommer fler saker. Roder för att kunna styra fartyg på 100-talet. Styra fartyg mycket bättre än man kunde innan. Porslin utvecklas på 200-talet och det blir en väldigt viktig handelsvara. Under lång tid så är Kina det enda landet i världen som kan göra porslin. Som då är väldigt eftertraktat av andra folk. Så här är ett skäl till att man vill handla med Kina.
På 800-talet utvecklar Kina sedlar och då sedelekonomi. Ungefär samma tid så utvecklas krutet. På 1000-talet kommer den kinesiska boktryckarkonsten. Och på 1200-talet så har de utvecklat krutet till väldigt praktiska användningsområden, då, nämligen som vapen, gevär och kanoner. Det här är naturligtvis bara ett axplock av kinesiska uppfinningar, men några som jag tycker kan vara lite intressant att känna till. För att de får en hel del betydelse för handel och för vidare utveckling. Många andra folk lånar ju de här idéerna från Kina, inte minst Europa. Man kan fundera på varför har Kina den här oerhörda tekniska utvecklingen så här tidigt i historien då? Ett grundläggande skäl kan vara det här med jordbruket, alltså att de har det här stabila jordbruket och har en stor befolkning därigenom. Större befolkning, fler hjärnor, rimligt att man då uppfinner fler saker. En annan faktor som kan spela in är just det här att det blir inte en dominerande idé på samma sätt som i en del andra områden. Man kan jämföra med den kristna världen eller den islamiska världen där det blir en ideologi, då kristendom eller islam, som är liksom den rätta som man ska förhålla sig till. Så där blir det aldrig riktigt i Kina, utan i Kina samexisterar de här olika filosofierna, daoismen, konfucianismen, legalismen och naturligtvis då buddhismen, som blir väldigt stor också. Den kommer även kristendom och islam till Kina, men får inte samma utrymme. Och det typiska i Kina är just det här att även om en ideologi dominerar under en viss tid så samexisterar de med varandra. Och det kanske, att man har flera idéer parallellt med varandra, kanske ökar just fritänkandet lite sådär överlag. Gör det möjligt att de här olika sätten att tänka befruktar varandra. Ja, det är en möjlighet i alla fall. Det är svårt att veta varför det var så här.